Du, den där har ingen nytta av på fisketuren. Jag tänkte fixa lite med hojen först. Det kan vi göra imorgon. Ja, på radion sa de att det skulle bli dåligt väder. Så jag Men du, kom igen nu, Jimmy. Du tänker väl inte lämna mig ensam i bussen med den där surgubben? Och du, lite regn är ju inga problem. Pappa har fixat ett armétält. Stort som en balsal, rymmer minst 15 man, så... Okej då, ja. Jag kommer dit sen. Skämtar du, Werner? Va? Har du tänkt att fånga fisk med det där vassröret? Hörru du, det här har dukt i 40 år, så det är så. Ja, men det är väl snål, Werner, i ett nötskal. Va? Du, ta en häftig flukt hitåt istället. Ska du få se på lite rediga grejer. Du vet, vi snackar 10 fots kolfiberspö. Vi snackar ambassadörrulle med magnetbroms. Torsken ligger så gott som i pannan redan. Nu tillåter jag mig att betvivla. Jaha, och varför det då? Jo, därför att torsk är en havsfisk. Och så vitt jag vet så går inte havsfisk i insjöar. Aha.